splitter. Jag föddes i ett av världens friaste länder. Min moder bar mig stolt över generationers enade kamp för mänskliga rättigheter. Då religionsfrihet råder var det upp till mor och far att låta döpa mig i Jesu namn. Vi har en humanitär livssyn. Vi värnar om individens suveränitet. Varje människa är unik. Ingen är den andra lik i Svea rikes kyrkobokföring. Jag föddes frisk med rätt till obligatorisk vaccinering mot dödliga sjukdomar. Jag tillhör det svenska folket. Jag har växt upp i en lägenhet med färg-tv. Jag har varit busungen som låst in sig för att slippa stryk. Den starka flickan med pengakistan. Har varit rädslan för att näsan ska växa om jag ljuger. Fruktan för att inte få julklappar om jag gnäller. Jag är en del av den svenska folksjälen. Av Bosse Larssons mjuka stämma och av den meningslösa texten till våra folkvisor. Jag är Olof Palmes näsa, lukten av avslagen folköl på pappas birlinne. Jag är den onödiga kärnkraftsomröstningen, det borttagna kået, smaken av rök på mammas kind. Jag är ljuden, massornas glädjerop när en av oss själva överbetald kokainist vinner Båstad Open. Jag är irritationen, besvikelsen när strömmen går och rädslan när man ringer på hos grannen för att be om att få låna ett stearinljus. Rädsla för att grannen är farlig. Att han är annorlunda. Psykopatisk. Kanske rent av homosexuell. Rädsla för att bli en ensam människas enda kontakt. För att en okänd kvinna i trappan ska ställa en alltför personlig fråga. För att inte tala om rädsla. För att verka vilja göra anspråk på en annan människas anonymitet. Vi är rädda för att illusionen ska spricka. Att den lilla idyllen ska bli skådeplats för ett kollektivt självmord. Vi är splittrade av rädsla och ensamhet. Splitter är vår tillhörighet. Vi är sövda av eter och meningslöshet. Vi är passivitet. Vi är splitter. Vaig néixer en un dels països més lliures del món. Ma mare em va dur amb l'orgull de la lluita de generacions pels drets humans. Aquí hi ha la llibertat religiosa. Va ser decisió del pare i la mare batejar-me en nom de Jesús. Tenim una visió humanista de la vida. Vetllem per la sobirania de l'individu. Ningú no és igual, cadascú és diferent en el llibre parroquial del Regne de Suècia. Vaig néixer sa, amb el dret obligatori de ser vacunat contra malalties mortals. Soc part del poble suec. Vaig créixer en un pis amb una tele en color. He estat el trapella que s'amaga per evitar un calbot, l'arena forta amb el cofre del tresor. He estat el temor que el nas em creixi si dic una mentida, la por de no rebre regals de Nadal si rondinava. Soc part de l'ànima del poble suec, de la veu dolça de Bosse Larsson i de les lletres absurdes de les nostres cançons populars. Soc el nas d'Olof Palme,
l'olor de cervesa vessada en la samarreta del pare. Soc l'inútil referèndum sobre l'energia nuclear, la C caiguda, el gust de fum a la galta de ma mare. Soc el brugit dels crits d'alegria de la multitud, quan un dels nostres massa ben pagats cocaïnòmens guanya l'Opet de Bastad. Soc la irritació, la decepció quan se'n va la llum i la por quan truco al veí per demanar-li una espelma. Por que el veïnat sigui perillós, sigui diferent, psicòpata o fins i tot homosexual. Por de ser l'únic contacte d'un solitari. Que una desconeguda a l'escala et faci una pregunta molt directa, per no parlar de la por de semblar voler ficar-se en l'anonimat de l'altre. Tenim por que la il·lusió rebenti, que l'idil·li sigui l'escenari d'un suïcidi col·lectiu. Estallats de por i solitud, tot el que tenim són estelles, anestesiats per l'èter i l'absurd. Som passivitat, som estelles, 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 estelles.